Hej och välkomna till Sundhult. Alltså det här är väl ändå bra fantastiskt. Vi är ett par dagar in på det nya året och tjurarna har fått sin allra första ensilagebal för den här vintern. Fram tills nu så har de alltså endast ätit grönt gräs. Ibland har de fått krafsa fram det under snön. Men fortfarande grönt gräs. Ni som har följt oss ett tag, ni vet ju att det här sättet som vi utfodrar på kallas för balbetning. Och då sätter vi ju ut balar på olika bitar där vi vill förbättra våra beten eller vallar. Och sen låter vi då djuren på vintern ta och äta direkt från balen. Så att om det blir något spill så kommer det ner på marken och så kommer det marken till godo. Och just här i detta fallet så vill vi tränga undan veketåg som är ganska mycket på den här biten som kallas för säggplöjningen. Och sägg, det är ett gammalt ord för växtlighet på ganska så blöta marker. En del rullar ut balarna, men vi har ju sett en större effekt när vi har låtit dem äta från en hel bal. Det blir lite mer tramp på en och samma ställe då. Titta här hur det såg ut 2018. Ni ser hur vi har ett stråk med mörk veketåg på halva biten. Och att det är en så skarp kant, det tror vi beror på att man bröt den här biten vid olika tillfällen. Alltså tog ner träden, bröt loss stubbarna och dikade. Och om det bara är det som gör skillnaden eller om man har lagt täckdikerna lite olika, det vet vi egentligen inte. Det vi vet är att det har inte hjälpt att plöja, det har inte hjälpt att betesputsa och slå av veketågen. Vi testade med våran äggmobil och låta hönsen krafsa runt i veketågen. Jag körde runt med traktorn och mejade ner veketågen så att hönsen skulle gå på den lite mer. Men vi fick inte den effekten som vi hade hoppats på. Men så förra året då började vi att utfodra med lite hö. Och då var det våra kvigor som gick här. Nu var ju inte kvigorna särskilt stora. Vi fick en liten så vi tyckte att det var en skillnad. Men egentligen var det först förra året när vi då satte ens ensilagebalar. Nu kan vi verkligen se med bildbevis att det gör skillnad då. Ni ser stråket där i mitten. Det är alltså där som vi då utfodrade med balar och det var ganska blött. Och det kan ni se här på bilderna hur att det är lite geggigt. Stor skillnad mot hur det är nu när vi har ordentligt med minusgrader. Och sen kan vi då se på sommaren hur det blir ett alldeles ljusgrönt stråk där balarna stod på vintern. Och knappt någon veketåg alls kvar i det stråket som balarna, där balarna stod.
Nu vill vi ju se om det räcker med att man kör med ett år med balar. Eller om man behöver göra det upprepade gånger. Så därför har vi satt balarna i ett lite annat mönster i år. Dels har vi satt en hel rad med balar där vi vill få bort veketåg på ett nytt ställe så att säga. Och sen har vi även satt ett par balar i den gamla raden för att se om det blir någon skillnad. Och det här är ju egentligen enda sättet att kunna få bevis för att det verkligen funkar. Från år till år så är det så skillnad. Genom att vi nu sätter i olika mönster och kan jämföra. På det viset kan vi ju då få se hur vi ska göra framöver. Det gäller ju att hela tiden observera. Testa nya saker och sen observera vad som händer och hur vi kan hjälpa naturen att förbättra. Och en sak som vi vill åstadkomma med förbättrade marker, det är ju att förlänga betesäsongen så att våra djur kan äta gräs direkt utan att behöva ta ut av skördat foder där det ju har gått åt både bränsle och plast. Så nu känner vi ju verkligen att vi har lyckats komma några steg framåt när vi har år för år förlängt så att vi nu inte behövde ge första balen till tjurarna förrän i januari. Det ska bli riktigt spännande att se hur det blir nästa år. Man kan ju aldrig riktigt veta med hur vädret blir och det är så mycket parametrar som spelar in. Om ni vill följa oss under året och se hur det går så tycker jag ni ska ta och prenumerera på kanalen. Och så hörs vi under året. Och jag och tjurarna säger hej hej från Sundhult.